Okej, förlåt Lena, jag ska inte filma dig. Åh, det blåser. Hej blogger. Nej, okej, nu pratar jag vanligt Lena, eller hur? Jag pratar faktiskt vanligt nu. Ja. Men, ja. Jag och Lina ska inte göra någonting. Vi ska... Vad ska vi? Vi ska här. Jag vågar inte åka den backen. Det är lite brant. Ja. Okej, jag ska inte filma dig Lina. Okej. Ja. Men vet du... Om vi vadå ska stå typ såhär då? Nej, jag vill inte filma mig. Jag ser så hemskt ut. Vi ska... jag åker wakeboard. Lina går. Okej, jag ska prata vanligt nu. Ja. Okej. Mer intressant än så var det inte. Lina, sätter du att jag ville mig? Men vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Okej, vad vill du mig? Hej då! Men seriöst. Ja. Ganska seriöst. Men det är inte kul att vara seriös hela tiden, Lina.